Hej allesammans och välkomna till den här showcasen av vår Mercedes AMG GTR. Idag tänkte vi ta och visa lite vad den har att gå för. Utvändigt, invändigt, motor och hur den är att köra. Så jag tänker inte vara långdragen och med det sagt tycker jag vi sätter igång helt enkelt. Så häng med! Ja, och jag tänker att vi börjar här fram till och det första man lägger märke till är ju lacken. Den heter Green Hell Magno och är då launchfärgen för GTR. Green Hell refererar till Nürburgring där den här bilen utvecklades och föddes. Vidare ser man grillen och det här var faktiskt den första bilen de använde den här så kallade Panamericana-grillen på med vertikala slats istället för horisontella bara. Här i hjulhuset så börjar magin redan med de keramiska bromsarna som sätter stopp på kalaset och de är ju extra anpassade då för bankörning där de klarar av att bromsa även när de blir riktigt varma. Och sulorna är Michelin Pilot Sport Cup 2 som är specialutvecklade för Merca och den här bilen så de har en liten designation för det. Och vidare här så ser man att det finns lite aero som ser till att den varma luften i hjulhuset kan ta sig ut och att det kommer ny kallluft hela tiden. Ja, och om vi fortsätter här på sidan så det märkvärdiga här är väl att panelerna är gjorda i lättviktsmetaller som magnesium och titan och sånt. Vidare har vi givetvis kolfiber lite överallt och det inkluderar taket som sänker viktcentra, backspegelhusen och om man fortsätter ännu längre bort ser man att den manuellt justerbara vingen är helt i kolfiber. Riktigt läckert. Här bak till så ser man genast den enorma dubbeldiffusorn, en på varje sida. Teknologi som bannades från F1 för den var för effektiv. Vidare integrerat i den ser man 3 avgasrör. Det är alltså inte bara det i mitten utan det är ett på varsin sida också. Här justerar man vingen manuellt som jag sa och ja, det är det här som ser till att bakhjulen är limmade till marken. Jag tycker vi tar och kikar vad som ruvar under huven på den här. Och det är ju som bekant AMGs 4 liters V8 med 2 turbos som producerar hela 585 hästar och 700 Newtonmeter. Kraften skickas via en 7-stegad dubbelkopplingslåda till bakhjulen. Och här på motorkåpan ser vi att den är handbyggd av en viss Lars Speidel. Så honom har vi att tacka för det här mästerverket. Ja, nu har vi hoppat in här i kupén och det första man märker är att man sitter i de här skalstolarna. Och ja, man sitter fast. Vi får se hur det beter sig ute på vägen sen. Men jag kan tänka mig att de kramar om en riktigt bra i kurvorna. Vidare så är det ju gula kontrastsömmar och säkerhetsbälten som sticker ut och ger en sportig touch. Matchar även den här Lego-biten som ställer in antisladden. Vidare är det kolfiber, matt kolfiber och alcantara som klär ytorna. Här i mitten så är mittkonsolen väldigt hög och utformad i ett V med 8 knappar som ska motsvara V8 under huven, vilket är en riktigt häftig detalj. Här i mitten ser man ju skärmen och även förardisplayen är digital. Den styr man här som bekant med Merca och BMW bland annat. Och det fungerar riktigt bra. Nämnvärt är att kvaliteten här inne är bättre än vad jag förväntade mig. Den är ju riktigt dyr måste man ju säga. Men Mercor, även de dyrare, kan ha lite kvalitetsproblem. Så det glädjer mig att den här är väl ihopskruvad. Okej, nu sitter vi här i GTR. Vi tänkte köra lite, se hur den klarar av en landsväg. Så tycker vi rullar. Och, vi börjar här i Comfort Mode. Redan direkt så kan man ju undra varför den här bilen har ett Comfort Mode. Även i det här läget så är det stenhårt och den är knappast isolerad. Och det är ju en bra sak med tanke på ljudet. Men det är ingen bil man kör över kontinenten i trots att den heter GT. En Bentley Continental GT eller en Aston Martin DB11 hade varit bättre för det jobbet. Det här är ju en banbil rakt igenom och den är utvecklad på bana och det är där den hör hemma, förvånansvärt nog. Så jag tycker vi tar och vrider om här på rattknappen. Så sport, sport plus, race. Då har vi mer ljud från musikinstrumentet bak till. Oj, oj, oj.
ja, det där tröttnar man inte på. Och 7-stegade växellådan är så otroligt med på vad man vill göra. Det är trolleri det som pågår här. Och det smattrar som det ska i en riktig AMG. Väghållningen, ja, den ligger som ett strykjärn på vägen. Och ja, i de här hastigheterna och på landsväg så är känns den som att den inte ens behöver försöka. Den är väldigt understimulerad. Man bara trycks runt. Den har ju fyrhjulsstyrning, så bakaxeln svänger i motsatt riktning. Så det känns verkligen som man roterar genom kurvorna. Och ut ur kurvorna. Åh! Oj, oj, oj. Då är det som att man blir träffad av en kanonkula bakifrån. I övrigt så är sikten förvånansvärt bra. Man blickar ut över den här långa huven som är riktigt härlig. Och man sitter ju nästan på bakhjulen. Så det är lite annorlunda känsla, men det är en jag gillar. Jag gillar GT-bilar. Lång huv, sitta långt bak. Skillnaden mellan komfortfjädringen och sportfjädringen är 0. Men dämparna är manuellt inställbara. Så man kan faktiskt justera dem när man är på bana då, antar jag. Så att den passar. Om man ska korsa kontinenten kanske man kan ställa in dem lite mjukare. Och samma gäller ju för vingen bak. Så man kan ändra vinkeln så att balansen blir som man vill ha den. Men bara på vanlig väg så kan man njuta av det där. Och det blir aldrig gammalt. Och jag sitter och håller i Alcantara-ratt med en liten race stripe, så jag vet vart jag har. Pekar den rakt fram ur kurvorna. Och det är vilken känsla. Vilken känsla. Växlingarna går så som blixtar och det smattrar. Ja, och från fabrik så plockar de ur det bra ljudsystemet och sånt från GTC:n bara för att tappa vikt. Den här är extra utrustad med Burmester. Och det kan man säga, det låter faktiskt väldigt bra. Men det finns inte jättemycket anledning att lyssna på radion när man har en sån symfoni bakifrån. En annan sak som man lägger märke till här invändigt är ju den här tidigare nämnda Lego-biten här. Och det är traction controllen. Och för att kunna använda den så behöver jag först stänga av traction control med den här knappen. Och då trycker man på den först. Då får man sport traction. Håller jag in den så är den av. Och då kan jag ställa in hur av den ska vara. Med, 9 nivåer. Så nu är den väldigt av. Och nu är den bara lite av. Med det sagt tycker jag vi ska kolla hur den känns från stillastående. Den ska göra 0-100 satan snabbt. Nu får vi se om däcken hänger med. Det är ju bara bakhjulsdrift trots allt. Den släpper. Den släpper. Och så sticker den. Oj, vad den sticker. Ja, det där var nog inte lika snabbt som Mercedes själva säger. Men det är för att första växeln gick mer åt sidan än vad det gick rakt fram. Det är ju trots allt inte en 0-100 bil där. Den har ju färre hästar än E63 och inte fyrhjulsdrift. Så du klår nog det här med en RS5 om jag ska vara helt ärlig. Känns snabbare med en launch. Men på en landsväg. Det här är samma liga som 911 GT3 och det säger ju något. Den här höll varvrekordet på Nürburgring för bakhjulsdrivna bilar och blev bara toppad av Porsche 911 GT2 RS. En limiterad bil som är helt sjuk. Man har ju fortsatt bygga specialversioner av den här som är ännu aggressivare. Däribland AMG GTR Pro som tillverkades 750 exemplar med lite mer aktiv aerodynamik och ännu aggressivare allting egentligen, men med bibehållen drivlina. Sen gjorde man ju den välkända Black Series, GT Black Series, som är den mest banfokuserade GT:n som finns.
Och ja, stolarna, man sitter som en smäck. Jag rör mig ingenting i kurvorna och de går att ställa in otroligt bra så den passar alla kroppsformer. Jag personligen är ju över 1,90, inget problem. Får plats här, även om jag skulle ha en hjälm på mig. Inga konstigheter. Så det är en bil som passar alla kan jag säga. Och ja, jag är sjukt imponerad.